Välkomna tillbaka. Förra gången lärde vi oss ordet uppskjuta. Idag ska vi prata om något roligare och mer socialt. Erik och Malin promenerar längs den pittoreska västkusten i en vacker liten fiskehamn. Solen skiner och det är en perfekt sommardag. Plötsligt ser de en grupp äldre män som sitter på en sliten träbänk och skrattar högt. Vad gör de? Frågar Erik nyfiket. Malin ler och svarar. De sitter på en ljugarbänk. Det är en mycket gammal svensk tradition. En ljugarbänk betyder bokstavligen en lying bench. Det är inte en plats för elaka lögner utan för skrönor, underhållande och överdrivna historier. Nästan varje svensk hamn eller by har en sån bänk. Malin förklarar att konsten att berätta skrönor handlar om underhållning. Man använder rytm och överdrifter för att roa varandra. Det är en social prestation där målet är gemensamt skratt, inte bedrägeri. Erik och Malin bestämmer sig för att närma sig. De sätter sig försiktigt på kanten av bänken. En av gubbarna blinkar mot dem och börjar berätta en historia om en monstruös fisk han en gång fångade. I det moderna Sverige, där många kan känna sig isolerade, fungerar ljugarbänken som ett socialt klister. Det är en kravlös mötesplats i vardagen. Man behöver inte boka tid. Man bara dyker upp och delar en historia. Det finns oskrivna regler på bänken. Som lyssnare förväntas man bidra med skeptisk uppmuntran och gemensamt skratt. Det viktiga är inte om historien är sann, utan om den är bra och rolig. Detta bygger starka gemenskaper. Genom att förstå ljugarbänken lär man sig mycket om svensk humor och sociala gränser. Den är ofta underfundig och bygger på samförstånd snarare än konflikter. Det är ett demokratiskt och välkomnande sätt att umgås. Malin uppmuntrar alla språkinlärare att leta efter sin egen ljugarbänk. En plats att öva svenska och bygga kontakter. Våga berätta en historia, även om du måste överdriva lite, säger hon med ett leende. Traditionen med ljugarbänken visar att det bästa sättet att förstå en kultur är genom dess berättelser. Genom att skratta tillsammans och dela fantasifulla myter skapar vi samhörighet och vänskap. Slut.